Världskartepusslet. Okej. Alla blå bitar här. Och de röda här. Rakt och snyggt, Billy. Rakt och snyggt. Den biten ska hit, vilket betyder att den biten kan göra så där. Färdig! Vänta, inte färdig. Det saknas en bit. Ja, Nya Zeeland saknas. Inte igen. Inga problem, jag kan hitta den. Var är du, Nya Zeeland? Nya Zeeland! Jag vet, jag ritar efter lite affischer för Nya Zeeland. Snorkråka. Jag har varit med om det här förut. Hon måste gilla att vara på dåligt humör. Varför skulle någon gilla att vara på dåligt humör? Bra fråga. Så vad ska vi göra nu? Åh, vad knepigt. Jo, jag har en idé. Åh, wow. Det här är det bästa huset jag någonsin har byggt. Åh, jag är så nöjd med det. Jag hoppas att det står kvar för alltid. Nej, dåliga humör! Nu tar jag nog och går hit bort. Vad är det där? Men åh! Vi måste åka! Ja, men skärmarna då? Står du inte dem? Va? Varför det? Kronomater! Rappa på! Okej! Det där var nära ögat. Vad är kronomader? Det är mor- och farföräldrar i stora, långsamma husvagnar. Fastnar vi bakom dem kommer vi komma sist i campingen. Och då får vi tälta bredvid bajamajorna. Usch! Jag gillar kronomader. Deras tutor är roliga. Men hur blir det med skärmarna? Mamma glömde att ta med dem. Ingen fara. Jag vet en massa icke-digitala lekar vi kan leka. Hoppas de håller i 4 timmar då. Vilka lekar då? Lekar som... Jag skådar! Ja, jag börjar. Okej, men du kan väl skåda någonting svårt, Bingo? Det är tråkigt när det är för enkelt. Okej. Jag skådar med mitt norra öga något som har färgen... blå. Mig? Ja. In med er, vilddjur! Nu räcker det! Ni djur måste lära er lite hyfs. Pappa Valros, så där får du inte göra! Första hyfset är... Pulver eller kaka? Man får inte avbryta när någon pratar. Bra. Andra hyfset är... Nej! Mask! Spring inte iväg när jag lär er om hyfs. Nu så. Det tredje är... Ni får inte äta upp våra grannar. Och det är jätteviktigt. Vänta, var är pappa Valros? Nej! Fjärde hyfset är... Mattan är inte någon toalett! Din stora klump! Det här är hopplöst. Ni måste nog få bli hundar igen. Har någon sett min sparris? Får du kaka? Nej! Och där är den! Då ska jag bara ta upp den och... Va? Jag får inte upp den! Nåja, jag får väl skriva upp det på tassen. Väger. Oh! Va? Vad den här pennan väger? Okej. Torpar. Gränd. 26. Vad är det för fel på dig, Billy? Du har väl kunnat lyfta sketar förut? Vad håller du på med? Inget. Ät dina golflingor. Okej. Det här är den bästa morgonen någonsin! Det är något märkligt som pågår. Nej, det menar du inte. Vägge! Det är Bingo! Hon har fjärdestav! Hjälp! Hon försöker hindra.
Okej, då så. Till bingo-problemet. Oroa dig inte, mamma. Jag ska prova benen lite snällt. Oh! Varsågod, pingviner. Oj, hoppsan. Jag ser att du har pingviner i mitt vardagsrum nu. Ursäkta mig, granne. Vad är det? Jag är upptagen. Var snäll och ta bort pingvinerna. Fast jag vill faktiskt inte göra det. Okej, jag tar bort pingvinerna. Tack, kära granne. Men vart ska mina djur bo någonstans? Jag tror jag vet. Hej, granne! Oh, hej! Det var värst. Det där är min grannes alla högljudda saker. Ja, jag bytte dem mot Bingos minipolle. Ja, du är bara så underbar. Ja, det är du. Ja, det är du. Vilka fina nya husdjur, granne! Tyst! Minipolle vill ha det jättetyst. Oj, okej. Förlåt. Ha en kul pappalämning. Jag vill inte ha pappalämning. Jag vill ha mammalämning. Åh, ingen fara. Pappa ska göra det extra kul. Vi ska det. Japp. Vi ses, mamma. Hörrni, mat i mun. Klockan tickar. Du, Bingo, hör du någonting? Nej. Frulle, kom igen. Är du säker på att du inte hör någonting? Absolut. Det måste vara vinden. Det är jag, er pappa. Hör ni mig inte? Åh, härlig morgon. Visst är det? Verkligen. Ungar! Jag ska pappa vara här för att njuta av den. Jag står ju här! In i bilen, kom igen. Fort. Där, glömde nycklarna. Du, Bluey, jag hittar en trollstav. Åh, använd den på pappa. Okej. Gasen i botten, ungar. Vi måste dra. Okej, slow motion-grejen sinkar oss lite. Men vi är fortfarande i tid. Vänta, Bingo, tog du med din tröja? Jag är i mitt hus. Det är 100 mil från där du är. Ja, okej. Jag har såklart tagit dig till den lyxigaste restaurangen i stan, så du. Bruna bönor! Oj! Hjälp! Inte än, kock Bingo. Har de pussat varandra än? Nej, inte än. Jag är så ledsen. Hon är ny. Så, det här är menyerna. Ni har ett par gafflar och skedar också. Jag sa ju att det här var ett lyxigt ställe. Nu så, vad vill ni beställa? Kan du berätta om kvällens special? Jag är osäker på det. Jag ska kolla med kocken. Hör du, kocken! Vad är det? Vad är kvällens special? Vad för något? Kvällens special! Va? Vi har ingen special. Då får jag väl ta bruna bönor då. Bra val! Jag är snart tillbaks. Njut av era bestick så länge. Ursäkta mig, jag är strax tillbaka. Hör ni, flickorna fuffens. Har ni inget annat än bruna bönor? Vad är det för fel på bruna bönor? Ja, det är ju inte direkt romans. Vad håller de på med? Oh! Va? Vänta lite. Hon har fått en idé. Muffin gör ett försök till. Kom igen nu. Du klarar det här. Heja Muffin. Kolla in Bentley. Heja Bentley. Heja Bentley. Oh, kolla vilket fokus. Hon klarar det. Hon kommer klara det. Heja Bentley. Du klarar det. Fin! Bra! Det gick! Ja! Toppen, Muffin! Ja, toppen, Muffin! Hurra! Usa vin! Det. Är min okej? Ja. Och vad bra! Nej, din tunga är för långt ut! Den går inte för mycket! Alltså, vad håller ni på med? Det där är för mycket! Nej, in med tungan! Dra in den! Det är så mycket! Tillbaka. Inte för mycket. Kosmin!
Hej gumman. Jag tror att jag är annorlunda. Jag är en enda av mina vänner som inte tittar på filmer. Jag önskar inte vara annorlunda. Alltså du, jag är rätt säker på att i slutet av filmen så kommer alla gilla att apan annorlunda. Au! Spill inte ut dem, Bingo. Spill inte! Men jag tänker inte vara annorlunda längre nu. Jag är redo för filmer, precis som alla andra. Marken är inte till för apor. Vi är hemma här uppe i träden. Men mitt hjärta är hemma på marken. Det spelar ingen roll. Får jag sätta mig där borta? Nej, gumman. Vi sitter här. Men jag vill gå ner dit. Nej, du måste stanna här med mig. Men jag vill gå ut först. Pappa, titta. Jag tittar. Bra där, Bluey. Hallå, Leopard. Hej. Nej. Bingo. Vad är ungen? Du kan hitta den magiska koppen, Chasse. Du måste bara vara dig själv. Var mig själv? Ja, var dig själv.